Vi är i Jönköping på Vox Hotel, på väg till Vallåsen. Vi stannade här i går natt för att sova. Och nu ska vi dra härifrån. Grymt hotell, rekommenderas. Ja, vad tycker du om hotellet? Ja, fett grymt. Framme här i Vallåsen. Ska kolla sträckorna, köra igenom lite. Så vi byter till den där killen där uppe. Mjukt det var där nedanför. Det kunde ha blivit cykelställ. Okay. Vi har kört första träningsdagen här i Vallåsen. Det kommer bli grymma sträckor, det kommer bli ganska tight skulle jag tippa. Jag tror sträcka 4 och sträcka 3 tror jag att det är. Tror jag kommer bli utslagsgivande. De sträckorna kommer det framförallt gå att göra skillnad på. Men det ska bli spännande. Träningen har gått bra och förhoppningsvis så blir det ett grymt spännande race imorgon. Eller vad tycker du? Ja, det blir nice som fan. Rocka loss. Vilken är favoritsträckan? Sträcka 1 med den där jobbiga skiten i början. Ja, det hade man kunnat hitta fan på. Med helgen då, vad tycker du? Har haft det roligt eller har det bara varit skit? Det har varit kul hela tiden, sen är det tråkigt nu efteråt när man inte kör som man vill, men fan, det är väl som det är liksom. Det är som det. You win some, you lose some. Exakt, exakt. Felix, hur har dagen varit? Ja, varierande. För er som inte vet, Felix är Sveriges enda aktiva folkrossåkare va? Jo, det kan man säga. Men EM-guld 2012 och världscupvinst samma år, eller? Ja, ja. Det är skitkul att gästa på de här Enduro här hemma i Sverige. Och... det är jäkligt kul, och kul att du är här och kör och ja. Kul att ha med dig. Ja, detsamma. Tack. Kan du ställa dig här lite? Men vad kom du då? Ja, det var dåligt. Ja. Gud, så dåligt. Ja. Men jag måste hitta gaspedalen alltså. Men hur gick det för dig då? Det gick bra. Ja. Ja. Det blir prisutdelning. Ja. Det är snart prisutdelning. Nu är jag glad på det. Segrar tiden 11.08.05 heter Alexander Kangas. Jag har satt upp på den här fallen, så de ska jag vilja. Jag står här med Slobodan. Hur var dagen? Jag tyckte det gick bra tills sträcka 4 där. Ja, det är en liten miss där va? Ja, en liten skrot. Men annars gick det bra. Du har precis varit och kört i Australien och Nya Zeeland va? EOS-tävlingarna där. Ja. Hur gick de då? Ja, men första gick inte så bra. Nej. Jag fick ju bryta första tävlingen, men andra tävlingen tycker jag gick bra. Var det 14 eller? 12? 12, 12. Ja, till och med. Ja, det var bra. Jag tycker det har varit en skitbra helg. Mm. Ja, men grymt. Jag tycker i alla fall det är kul att du är med och kör. Får vi hoppas att jag kommer någon nedgång då. Grymt. Och bra kört. Ja, tack. Nu är vi klara. Avskedsintervju här innan vi åker.
Ingenting är omöjligt, eller hur? Nej, det tycker jag inte. Förutom att försöka spöa alla er i den här sporten. Det verkar ju vara helt jävla omöjligt. Ja, men tia det... idag och juniorstryk också. Du kommer igen. Ja, jag kommer igen och sen så får jag vara nöjd också med så gammal och grå. Fan ja. Men vad är det som är...